Ja, då var det dags för konvoj igen. Och ja, det var ju en fruktansvärt lyckad första gång, får jag säga. Vi klarade oss hela vägen från Jurike till Chihuahua. Det är lite små missöden på slutet där, men som sagt, överlag gick det alldeles utmärkt. Och idag så är vi i Chihuahua. Ska åka vidare norrut. Vi ska upp till Albuquerque idag. Så vi ska passera gränsen till USA i alla fall, har jag för mig. Både Thomas och jag har glass i trailerna här. Det är 18 ton glass i varje trailer. Så hela Albuquerque ska få äta mycket glass efter det här. Vad sa vi? Hur långt var det, Thomas? Nästa var 794 kilometer. 794 kilometer. Yes. Det blir alldeles utmärkt. Och förhoppningsvis fina vägar. Mm. Och inte en massa trafik och inte en massa elände. Det ska nog gå bra det här, tror jag. Det tror vi på. Ja, det tror vi på. Så att det är FedEx. FedEx-trailrar. Och ja, det är väl egentligen bara att köra. Thomas, du får köra först. Jag gasar på. Ja. Ålder går före skönhet. Vad snällt. Skulle inte du börja då? Ja, det var det då kan. Mm, då kör vi. Och som sagt, vi har samma fordon som vi hade i förra videon. Ja. Ja, det är väl kanske inte så att vi byter inför varje resa, men du var lite sugen på en ny bil, tror jag. Ja, något byte kan vi nog kosta på oss kanske. Ja. Sådär, vi får se. Ja. Så. Första svängen gick bra i alla fall. Ja, jag kommer upp kanten lite där, men. Ja, men det är ingen fara. Du är ju som sagt lite lång. Ja. Tackar. Ja, fast det gjorde till och med jag. Jag gick upp på kanten också. Ja. Då så får vi se här. Ska jag försöka hänga på dig. Och han skulle stanna där, ja, tack. Han släppte fram dig där. Ja. Ja, jag är fortfarande inne på att American Truck Simulator är bättre än Euro Truck Simulator när det gäller att visa hänsyn. Jävlar. Då får jag ju bomfällning här bara för det. Ja, så det. Du kan vänta lite då. Det är lite dumt att köra igenom bommarna här. Kommer tåget. Är det ett typiskt amerikanskt tåg så är det väl 4 mil långt också. Nej, det var väldigt kort. Nej. Hur långt har vi kört? Är vi framme snart? Ja, är vi framme snart? Ja, då kör vi. Här framme är det en väldigt underlig fart. Får verkligen hålla ut vänster där. Hålla ut vänster? Ja. Jaha, vi ska svänga höger där. Ja, precis. Oj då, det här var okay. Aldrig jag. Alltså, där får vi ta och backa lite här. Jäklar. Och så kommer en på insidan där. Jaha, ja, men den klarar du för han är rätt långt bak. Ja, men jag tänkte om du ska hänga på här så. Ja. Så slipper du bilarna som kommer där till vänster. Tog du med dig stolpen eller? Nej. Kör ut den nu då så. Jaha, där stod den ja. Ja, då kanske han. Ja, men jag ska nog klara det. Alltså, klipper du inte honom där? Ja. Nej, det gick fan med bra.
Ursäkta svordomarna. Jag fick i alla fall inga böter för att jag körde på något. Och jag klarade skylten också där. Bra. Ja, det var en lite annorlunda sväng. Ja, det var det där med moddar då. Vi pratade ju om så här trafikmoddar eller ja, trafikdensitet och sånt. Ja. Nu har vi ju ingen sån, men det verkar ju som att det flyter på rätt bra med trafiken då här. Det var ju bara på den vägen över Jurikberget där som det inte var så mycket. Nej, nu ska vi ta höger här. Ser jag. Jaha. Ja, just det. Jag missade den. Ja, det är så konstigt att alltså när man tittar på GPSen så ser man inte alltid att... Nej. Jag vet inte vilken... Har du den närmaste eller näst närmaste på GPSen? Jag har steg 2. Steg 2, ja, det brukar jag också ligga på, men det såg faktiskt inte jag på den. Nej. Men det här var ju lite annorlunda väg då. Ja, men sagt. Han släpper dig. Han gör det. Så känns det som att man är så jäkla nära, men det är man inte. Nej, jag trodde jag skulle skrapa emot den. Precis, men det trodde jag med, men jag var rätt långt ifrån. Så, jag är ute med. Ja, håll i er, Bakurki. Glassen är på väg. Ja, jo, men modsen du pratade, jag hörde att just den här trafikmods kan skapa problem just med FPSen, ja. Ja, jag är så dåligt insatt i det där så att jag... Ja, men sen, jag tror jag har 2,0 på trafik, jag tror 1,0 är väl original som sagt. Ja. Men eftersom du kör... Så jag bestämmer ju det. Ja, precis. Så jag kör väl på ditt när vi kör det här nu då? Ja. Ja, ja, precis. Det är samma. Jag kan ju ändra... Ja, till klockan 7 på morgonen eller någonting sånt där om jag vill. Ja, så ser precis. Det ja, nu ska vi se här. För det var ju som... Jag ändrade på det med... trötthetssimuleringen där. Ja, just det. För den var ju lite jobbig. Ja. Ska vi byta filer borta sen till vänsterfiler? Kommer den så kör förbi den här så att ja, han skulle svänga den. Så. Albuquerque, det är väl New Mexico? Tror det. Ja, jag får med det. Ja. FedEx Express. Ja, och här ser jag, eller kolla höger så är det två bilar som svävar lite där. Vadå? Ja? Ser du det på parkeringen Nej. Där? Nej. Ja, du tänker på Range Rovern och det? Ja, jag vet inte, eller? Det är någon cab där och... Ja, den Mustang-cabben och det. Ja. Ja, just det. Även Range Rovern svävar lite i alla fall. Ja, med... det får vi rött här. Ja. Han är inte långt. Nej. Ja. Men det är ju... Alltså... Ljuksnål startar. Det är ju såna... Så här, vad heter det? Mod... konflikter antagligen som gör det. Jag vet inte. Tittar man så här nu filmar jag lite utanpå här. Och då ser du ju inte det. Då ser det ut som en vanlig parkering och bilar som står. Ja. Fick jag
böter där. Jaha. Ja, det är en sak som de tycker ändras väldigt snabbt. Ja, det går jättefort. Trafikljusen, ja. Eller också har du för slö motor helt enkelt. För långt i ett ekipage. 1000 hästkrafter, det ska alla klara med. Ja. Jag kör ju med det även i min ATS-profil den som jag gör filmer med. Ja, okej. Okay. Det är för jäkla gott alltså. Ja. Ja. 37. Men det där är också någon sån där grej som jag undrar om det har med konvoj att göra eller om det, nej, eller är det här i Mexiko som det blir så? Om man tittar på GPSen så ser du hastighetsbegränsningen, så står det 37 miles. Jag har 60 kilometer. Ja, du har kilometer i timmen, ja just det. Ja. Ja, för 37 miles, det är ju som sagt helt omöjligt att ställa in dem på. I princip. Du kan väl ändra på 5 och 3 kilometer? Ja, är det alltså? Ja. Jag tror det var 5 kilometer bara man ändrar på. Ja, 5 och 3. Okej. Okay. Oj, nu kör jag mot stopp här, men det gick ju bra. Ja, ja, jag hänger på. Jag fick inga böter på den i alla fall. Kanske inte ska titta på omgivningen lika mycket som jag. Åh, gör det. Det blir mer spänning i livet. Ja, visst. Ja. Det ser bra ut det här. Ska vi se här. Så. Ja, skönt. Lite motorväg då. Ja. Lägger du dig på exakt fart eller? Ja, jag ska lägga mig på 80 då. Ja. Och jag 50. Ja. Ja. Men måste dricka lite. Ska vi se. Ja, för när jag kör och gör film så brukar jag ligga som sagt på ungefär 5 miles över. Jag har inte fått några fortkörningsböter ännu. Nej. Ska vi se här. 50 miles. Kanske bara är bara högersvängen. Ja, den är. Jag tror du kan ju prova att köra rakt fram om du vill. Men. Fanns ingen väg. Nej. Oj, 100 kilometer. Herregud. Kom upp överhuvudtaget på första. Nej, det tror jag inte. Vi hade. Nej, det tror jag inte vi gjorde faktiskt. Nej. 62. Ska vi se här. El Paso. El Paso. Nu kommer det någon att låsa emellan oss här. Ska vi se. El Paso, Texas. Det låter väl som att det är åt rätt håll i alla fall. Ja. Nu är det mycket öken här. Tänk om man skulle köra lite utan GPS. Du får köra efter vägskyltar. Tror du kommer fram någon gång då? Ja, här. Jag tror det blir lite svårt faktiskt. Ja. Jag gör ju det ibland, eller nu har jag ju köpt min egen bil i ATS där, men när jag körde med de här standardbilarna och det inte fanns GPS, ja, så ville jag ju helst inte ligga med GPS på där hela tiden, så att då försökte jag ju följa skyltarna, men det var inte helt lätt kan jag säga. Nej. Så. Och du har aldrig sån där röst-GPS eller? Nej. Jag hade det i början, men jag tyckte det var så irriterande. Ja, jag vet. Första gången som jag såg den funktionen när den var ny, då var det Bengt som hade den.
Okej. Ja, och jag tänkte, vad fan vad konstigt han låter när han pratar, tänkte jag. För jag trodde det var han som satt och pratade. Tänkte bara, vad är det han säger? Ja. Ja. Men det var men du kunde väl ha både tjej- och killröster och sånt som vanligt? Ja, jag tog väl hem något mod så det var Terminator och sådär. Morgan Freeman var det väl också. Ja, just det. Du kanske skulle ha dem, vad heter de? Ute i Bögda? Det är någonting, de är inte mina favoriter. Alltså, de är inte det? Nej, nej. Jag har sett några klipp där annars. Jag trodde man var tvungen att gilla dem när man bodde uppe på slättare. Ja, Bromin, han tycker de är bra. Ja. Han brukar skicka några klipp då och då. Men... Ja. Nej. Nej, de hade... Jag vet inte, ute i bygden har jag nog inte tittat på så mycket på egentligen, men de hade något som hette, vad hette det, Västgötanytt eller något sånt där. Ja. För. Det tyckte jag var lite roligare. Ja, 1990 då. Ja. 56. Ja, 50. Ja, nej, sen får vi se vart vi ska bära hem. Ja, det var ju som sagt... Vi har ju lite favoritvägar, åtminstone jag. Ja, men jag hänger ju på dig. Den där Million Dollar Highway som du pratade om. Ja, det så får... det blir ju nästa video då. Ja. Och sen är det lite vissa stucket om vi ska åka österut eller norrut. Ja. För jag tror det enda vi pratar om... Annat, va? Vad sa du? Utan... Ja, jag tror inte vi kommer hoppa. Nej. Vi kör liksom en, alltså... Ja, vi kör från dit vi levererar. Ja, precis. Det tycker jag i alla fall. Ja. Men vi får väl se... Fartinder? Ja. Nej, det var inget. Nej, det var bara sådana där. Jaha, det var inte så farligt som det såg ut. Är det här gränsen eller? Ja. Eller är det bara vägtull? Bara en vägtull, jag ser inget. Ja, nej, det ser inte ut som någon gräns, så jag ser inte en massa bistra vakter. Nej. Nej, men jag tänker... Får vi se när vi gör nästa film där. Ja. Om vi råkar på någon mer svensk som är ute och far i Nordamerika som ska jag åka med, eller om vi åker själva. Ja, vi får se där. Ja. Ursäkta, jag fick lite hostattacker och så. Ja, det är lugnt. Utan, nu får vi stanna här lite. Ja, precis. Jag vet inte var de ska här. Ja, jag har precis kommit igenom den här tullen. De har parkerat det. Ja. Då följer jag dig. Där. Nej, de har nog krockat va? Eller något. Ja, det var väl varningsblinkers på en där i alla fall. Så var det en liten jeep som smet emellan dig och mig här också. Villa Hamuada. Sydamerika, jag vet inte, jag har aldrig varit sugen på Sydamerika, men... Jag körde ju det någon gång i... Stor en häst och... Ja, det är jag. Du är fortfarande i Mexiko, Thomas. Allt kan hända. Ja, titta, här kommer ytterligare en häst som... Jajamän. Det är vilda västern. Ja. Vad pratar vi om? Nej, om Sydamerika. Jag har en kollega, han reser gärna ensam till Sydamerika. Oj, ja. Ja, du vet, alltså det är ju förenat med total livsfara att åka dit. Ja, ja. Ja, upp till 110. Ja, och bara för därför så börjar det bli mörkt redan. Eller? Ja, 5:30. När börjar vi på dygnet? Ja, har du
inte jag heller. Ja, det blir mörkerkörning idag igen. Ja, lite synd där, men... Ah, ja. Shit happens. Och så har du 100 km i timmen. Ja, nej, det måste vara mer, va? För 68 miles står det här. 110. Ja, precis. Men nu är de lite förvirrade här framför mig, så saktar vi ner lite. Men jag funderar på om det har med... Om det har med vilka moddar det är som gör att det blir så. För jag vet att jag läste någonting om någon mod. Så stod det kända fel. Och då var det att övrig trafik kan bete sig irrationellt ungefär. Ja. För det kan man ju säga att de här gör när de liksom byter fil fram och tillbaka och har sig. Men... Ja, visst. Ja, det var väldigt alltså. Ljuset. Ja, det var väldigt alltså. Fort det blev mörkt. Ja, den här lastbilen framför mig, han är helt vilsen, han byter fil framåt till baken. Ja. Den som ligger framför dig där. Är det han som har så starkt bakljus eller? Ja, det ser väldigt starkt ut. Ja, för när man tittar framåt här så ser det ut som han bromsar framför dig hela tiden. Ja. Ja, jämför man mot bilarna så är det ju... Ja, precis. Exakt. Ingen broske. Nej. En fin solnedgång i Mexiko. New Mexico förresten, var det inte... Har du sett Breaking Bad? Ja, jag såg några säsonger. Ja, är inte det New Mexico? Ja, möjligt att det var. Ja, jag tror det. Det. Ja. För jävla bra den scenen tycker jag. Svänga högre. Ja, lite annorlunda. Lite häftigt faktiskt. Jag tror att jag sträckkollade rätt många avsnitt så jag lyssnar nog. Ja, okej. Okay. Så att, ja, det var många år sedan såg det. Ja. Jag vet inte hur många säsonger. Nej, det kommer inte jag heller ihåg hur många säsonger det var. Men jag vet att sen blev det en sån här spin-off på den för han, advokaten som var med där. Saul. Better Call Saul. Ja. Men den var inte så bra, tycker jag. Nej, det såg jag aldrig. Ska vi se. Nu tittar jag på din bil. Jag ligger ju ganska nära dig. Mm. Och i vissa lägen, just nu är det rätt okej, men i vissa lägen så tycker jag den skakar lite grann. Jag vet inte om det har med grafiken att göra att det blir så. Ja, för jag såg det på lastbilen framför förut här, så han skakade också lite. Ja, okej. Okay. Vibrerar lite. Ja, vibrerar jag precis. Ja. Men på andra sidan så... Det hände något konstigt sist. Ja, jag vet inte vad det var. Nej, inte jag heller, men vi hoppar gärna över det den här gången. Ja. Också märkt just ibland här på Mexiko att ja, jag har framför mig nu bilarna, de slickar filen på eller mitt i den eller? Ja, precis. Ja. Har du mycket bilar framför dig just nu? Nej. Nej. För att som inte vet vad ska ta vägen. Nej, okej. Är det han som blinkar då eller? Nej. Men vi ska nog hålla. Är det gränsen här nu kanske? Ah, eller också är det bara en vägtull bara? Ja, det verkar vara. Ge då.
Ja, det var en sån automatisk här. Ja, det var bara jag tänkte bara det schysst då att välja den då. Det var ju bra. Släpp förbi den här lastbilen som kommer där nu, Thomas, så annars får den emellan där med. Eller släpp förbi han, den kommer ju jäkla fort. Han dundrar förbi som han där. Bond har inte kallat på uppmärksamhet. Nej. Nej. Gido. Sover här. Ja. Bond är en av mina hundar. Vi har två hundar. Bond och Bauer. Är det efter John Bauer och James Bond eller? Jack Bauer. Jack Bauer. Ja. 24. Och det lustiga är ju då att båda har initialerna. Oj, stannar vi. Yep. Det är JB. JB. James Bond. Jack yep. Bauer. JB1 och JB2. Ja. Så. Två agenter där. Ja. Så nästa bobe, det blir väl kanske Jason Bourne då. Ja, det är en riktig hjälte. På tal om, nu ska vi se här, ingen bil som kommer här. Blir det lite sämre vägar eller? Något. Ja. 50 bara. Det frågar jag, eller måste fråga jag. Ja. Gå emot förut som du kan välja olika vägunderlag eller okay. Struktur på vägen. Alldeles sett förut, men det är inget som du... Du, jag hade en sån mod för några år sedan. Jag vet inte vad han heter. Nej, men jag vet att jag hade någon sån. Ja, precis. Jag hade en sån för några år sedan. Men den... Och den inte, det står inte att den är inkompatibel, men jag har inte använt den, för den är så pass gammal. Så. Mm. Men det var väl egentligen bara att den gjorde... Ja, gjorde strukturen på något sätt finare då. Ja. Så att jag vet inte. Ska vi se här. Mr. Swede, nu dyker upp där. Du drog ifrån mig lite grann här förut. Ja, okej. Förlåt. Nej, det är ingen fara. Jag hänger på. Såg vi i alla fall lite reklam om Los Angeles här, så att börjar vi väl närma oss gränsen kanske. Det här är också en sån där grej som jag tycker är lite roligare med de här, inte för att man använder det så ofta, men med ATS:en där, att det finns lite så här... Ja, nu fick jag en vägningsstation, men jag klarar mig igen. Ja, samma här. Kan passera. Nej, just de här parkeringsgrejställena som finns lite här och där efter vägarna. Det finns inte så många sådana tycker jag i Eurotruck där. För där är det antingen på, ja, de har ju lagt ut lite grann på olika företag nu, men annars så är det ju mest bensinstationerna som gäller. Ja. Skulle han ju dra på där lite, nu får vi en bil emellan oss här tror jag. Jaha. Ja, men det gör ingenting. Ja, jag har koll på det. Det var den som var inne och vägde där när du... Jaha, just det. Men du, vad? Polis där. Han såg ytterst amerikansk ut. Ja. Oj då. Ja, nu vet jag inte om det kanske... Men det här är ju gränsen, va? Ja, jag vet inte om det är den. Stop here. Kan jag säga att den bilen som kör mellan dig och mig, antingen så har han jordens krokigaste bakaxel eller också något eller också har jag ett epilepsianfall för att han rör sig sidligt hela tiden. Okej. Okay. Kontrollera dina dokument. Det kan vara så att han har... Ja, welcome to United States. Han kan ha en krokig bakaxel också. Möjligt.
vi se här då. Ja, nu måste jag till en gå och väga mig här. Jag trodde du skulle säga att jag måste lämna kisseprov. Ja, det är med kanske. Det är lite konstigt att inget annat val. Jag måste ju väga. Ja. Welcome to United States. Ja, 100 kilo. Nej, 37 ton. Ja. Ja. Hade det varit 100 kilo övervikt så... Och jag kan passera den här. Det var ju bra. Se var du tog vägen där. Så ska vi se om jag kan hitta ut här då. Han står fortfarande kvar. Ja. Är du ute på stora... Ja, där är du. Ja. Ja. Ja, men du ser att jag är... Kapten nu då? Den. Nej, men snart. Den kommer den. Det är lite synd när moddarna ska ställa till det så. För det där är en moddkonflikt, garanterat. Ja, nu är frågan vilken då? Ja, och det kan man i princip inte ta reda på för att... Nej. Då så. Då ska vi se. Här ska jag hålla 55 miles. Så att... Jag drar väl upp den i det och så... Santa Teresa. Jävlar! Oh, det var nära. Okej. Okay. Ja, alltså... Jag tyckte jag bromsade i god tid. Inte riktigt så god tid då. Du? Nej, det var inte han. Så fan skulle jag ha ställt bilen och sprungit ut och slått honom på käften. Ja, kör så. Ja, vad bra. Där slapp jag den. Även om du har en hyfsat bra motor där och är ganska rask igång så är det så att... Och det har även jag, men så fort du har passerat så slår det om till rött. Så att jag kommer oftast på ja, jag var sista gula. Ja, jag var lite senare ändå och på gaspedalen. Ja. Jag förlåter dig. Ja, bra. Du hann ju igenom i alla fall. Ja, precis. Om inte annat får du betala mina böter. Ja, visst det kan jag. Swisha sen. Ja, swisha mig för böterna. Ja, då är vi i USA i alla fall. Det är vi. Ja, och här bromsas det jag. Ja, men det är ändå grönt så jag vet inte vad... Nej, det var bara att jag var tvungen att häva mig på bromsen. Nu får jag nog köra. Nej, jag klarar mig igen. Det var precis att det slog om. Bra. Ser du ungefär hur långt det är kvar, eller? Ja, just det. 377. Ja, men du har ju kört halvvägs ungefär. Ja, lite drygt, ja. Så får vi se hur lång tid det tar för YouTube att lägga upp det här. Ja. Men jag kommer, det beror ju lite på hur lång den blir, men jag kommer att göra så att jag låter den ligga och dra där i minst 24 timmar då. Ja, jag hade ju lagt upp en video förut och en ton timme kanske och den var 33 minuter lång. Jo, men det är kvaliteten vet du Thomas. Det ska ja, du ha, det ska du ha den höga kvaliteten så blir det ju så. Ja, du hade väl vad du vet någonting va? Vad sa du, 21? Ja, står det inte 21? 16 någonting va? Alltså. Eller, jag kommer faktiskt inte ihåg när du säger det. Jag kommer faktiskt inte ihåg det. Nej, jag tyckte det var 26. Jag kommer inte ihåg. Ja, men det kanske det var. Nu ska vi svänga vänster. Det smyger över lite här. Ja, det gör du rätt i, för nu kommer det en massa med bilar här. Är det fel fil?
Ska vi över till längst bort eller? Nej. Nej. Ligga i mitten. Mitten. Mm. Se vad jag kan. Hej då. Det är ingen som släpper mig här, kan jag säga det. Ja, efter bussen här kommer jag. Och sen blir det... Där höll det på att gå illa igen. Nu kanske inte du hinner med mig här. Men... Nej, men då får du stanna. Och vill göra det. Och sen, aha, sen ska vi hålla vänster här också. Jag hade faktiskt lite tur där. Jag kunde smyga förbi bakom bussen där. Så nu står jag först i kön här för att svänga vänster. Hur är det med det när man kör i USA här? För då är det är väl sällan som det är rödljus åt höger, va? Det är väl bara att man ska stoppa eller ha koll eller vad det är, och sen så kan man nästan köra. Det blir nästan lite lämna företräde. Ja. Där var det ju... Tänk på att du ska hålla vänster och fin sen. Konstig. Ja. Längst åt vänster där? Ja. Ja, ja just det. Det ser jag där. Japp. Det är väl inte vanligt liksom en avfart mot vänster. Det blir kul. Nej, precis. Ja, precis. Ja, nu ser jag att du dyker upp här borta igen. Så håller jag fortfarande vänster. Där kom du, ja. Såg att jag blinkade? Nej, jag hade framme... kartan. Jaha, ja, just det. Just det, den där. Ja, ja, det har jag ju glömt. Att man kan titta på. Ja, intressant att se om de kommer utveckla det här med konvoj. Det får vi hoppas. Jag tycker det är kul. Vad är det? Ja. Är det 8 man kan vara som mest? Ja, det är ju det. I en konvoj. Lite kanske. Men... Ja. Jag har sett några videos med vissa som kör mycket och Truckers MP och sånt där, men de är besvikna på det här. Just att det bara är 8 och har du avancerade moddar så funkar det helt enkelt. Okej, okay. Nej, synd. Det är fördelen, eller ja, nu har inte jag provade ju det här MP då, multiplayer, ja, en gång. Det kanske har utvecklats, men det var så, tyckte jag det var tråkigt, för för det första var det ju folk som körde som idioter, och sen... Ja, det är... Sen så var det liksom att men man kunde ju köra igenom varandra ungefär. Ja, men det beror på vilken server inne på. Ja, okej. Okay. För jag menar, om jag kör rätt in i dig här nu så kommer jag bara dit och sen inget mer. Ja. Och det är ju så det ska vara, tycker jag. Ja. Är det... Jag har ljuset igen den här gången. Ja. Du säger till om det dyker upp några rödljus eller något, för jag ser ibland att det händer något med ditt ljus där, så... Ja, ibland kan det vara jag fart håller på sen. Jaha, okej. Okay. Backar då, bromsar ju automatiskt, så att säga. Det var en lastbil framför här som... Jag håller 90 här knappt. Nej, jag håller vänster fil istället där. Kör om då, Thomas. Åh, oh, jävlar. Oj, ja, det nu var... stannar de här. Ja, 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 jag ser. Oj! Vad hände där? Nej, han tvärnittade. Jaha, där bilen där.
Ja, han skulle byta fil men pärnit istället. Ja, jag är glad. Jag hade lite avstånd till det där så att det var rätt. Är det du som är i högerfilen eller? Nej, det är jag som är bakom dig. Ja. Jag hängde ju på när du körde om där, men sen såg jag att du började bromsa direkt. Men nu står vi på. Jag ser på 105 här då. Oj, 121 km i timmen kanske. 75, vad jäklar. Ja. Men vi får ju försiktiga som du. Är det över 130 då är det ju race miles. Ja, just det. Du vet, 75 miles, det räcker ju att någon bromsar någonstans bort igenom så är det ju kört. Ja. Ja, bilen är lite konstig ibland när de byter fil och ska köra om då. Och vi har ju bara Jessica här nu va? Ja, eller med... trafik nu eller? Nej, som är AI-trafik, alltså AI-bilar. Ja. Och de brukar ju vara bra, men det kan ju vara någonting i hans moddar också, jag vet inte. För vi har ju inget trafikmod. Vi har bara Jessica förutom våra egna och jag vet inte. Ja, men jag har en bil här, han svänger fram och tillbaka vänster. Han hindrar oss från att köra i 75 miles i alla fall. Ja. Kan jag säga. Men nu börjar det gå undan. Nu har Thomas hittat gaspedalen. Jajamän. Att vi liksom ligger och cruisar i samma hastighet hela tiden, utan det är alltid något. Ja, verkligen. Några som stör. Men vi får vara glada så länge vi inte krockar. Peppa. Ska vi inte jinxa någonting här? Men när du har den inställd på kilometer i timmen då? Mm. Ja, ändrar det sig på GPSen också eller? Ja. Ja, för annars blir det ju, får du sitta och konvertera huvudet hela tiden. Det är ju lite jobbigt. Ja, nej. Sakta ner lite. Grön lastbil här. Jag ligger fortfarande bakom dig. Lite långt bakom där. Ja, det är lika bra det för ifall du bromsar så. Ja. Men du bytte fil nu så det. Ja, jag vet inte var han ska ta vägen eller bilen så det. Nej, jag ser det. Han håller på att kryssa där. Fram och tillbaka. Ja, fram och brake checkar. Det vore bra om vi kunde köra om honom. Så kommer en buss på den sidan. Ja, jag ser det. Ja, får vara lätt den här tiden. Men vad händer om du går ut och lägger dig bakom honom där och blinkar med helljuset? Jag kör med helljus hela tiden. Jaha, du kör med. Jaha. Ja, jag... Det kanske är därför han håller på som han gör. Han är lite irriterad på den. Men nu jäklar, nu är han på åt det. Ja. Han vill bara testa dig. Testa din din tålamod.
några gånger. Ja. Sådär, ja. Vi ska rå. Korro. Ja. En sak, jag vet inte om du har stängt av det helt och hållet, men jag har inte sett några direkta så här, du vet de här som jag stör mig på så när jag kör de andra, det här trafikolyckor som håller på att ändra, man får köra omvägar och grejer. Ja, men det drog jag ner till noll. Ja, vad bra. Det... Ska du köra om här? Inte ha. Ja, det kan vara så seriöst på det. Ja, du kör lite långsamt här nu tycker jag. Kommer det bilar bakom så. Men dra ut nu. Jag släpper dig Thomas. Accept. Kör vi om den här? Det är den som ligger där. Kan han ju ligga där? Ja. Ja, då lär han inte köra om oss i alla fall. Ja, det vet man aldrig. Nej, nej, förvisso. Ja. Vi kör ju inte för sakta för att ligga här i alla fall. Nej. Nej, jo. Det kan jag säga att det var det nere att det kraschade för mig igen. Asså? Ja, det var ett... långt lagg. Asså? Märkte du inte? Nej, jag märkte inte det. Ja. Och det är ju bra det. Ja. Jag har haft... när jag har spelat med... Alltså när jag har gjort mina filmer. Jag har haft ett par episoder när... Och jag vet inte om det är OBS som ställer till det. För att det har kunnat liksom rycka till i bilden och helt plötsligt försvinner ljudet. Okej. Okay. Ja. Och då får jag ju börja om igen. Ja. Så jag vet inte om det är, och jag har kollat drivrutiner och allting och det ska inte vara någonting där, så jag vet inte om det är OBS som gör det. Möjligt. Ja. Men det låter i sig väldigt märkligt. Men har vi flaggan? Alltså, bör du se den nu? Ja. Se det, ja. Ja, klockan är bara 2:30 på natten. Mm. Men är det Albuquerque vi kommer till här nu då? Det är det då. Ja. Men hur långt står det att vi har kvar då? 55 kilometer. Ja, det var inte farligt. Nu kör du väldigt fint här Thomas, så att vi inte så det inte händer något här. Och så säger du till i god tid när du bromsar så att jag kör in i röva på dig. Ja. Äventyr ändå den här körningen. Verkligen, men det var... Alla bilar som ja, precis. Ställde till det. Ja, verkligen. Ja. Men det är... Alltså, man märker så här. När man tittar... Alltså, när jag sitter och tittar på din bil här nu när jag kör bakom dig. Så ja, visst, då ser jag dina bakljus. De ser helt normala ut. Men så tar jag en sån här överblicksbild. Och då har du mycket starkare lampor helt plötsligt. Ja, det är möjligt att det har med den här, oj, höger. Ja. Den här bright lights modden, jag vet inte. Så kan det vara. Bright lights, big city. Så vänster. Yes.
ljus. Och tur att det gick lite upp för det här nu, för fick jag lite hjälp att bromsa. Ja, ja, jag ser att du är lite nära där. Mm. När man tittar på din bil här, Thomas, så ser det ut som att dina bakskärmar nästan är, alltså de ser ut som de har grävt ner sig någonstans. Ja, du ser inga gnistrar då? Nej, inga gnistrar. Nej, kanske plast. Ja, ja precis. Köp på Wish eller? Ja, precis. Helbaker. Ja, jag hoppas vi inte fastnar i någon grind. Nej, det var väldans. Eller att jag fastnar i någon sån här i någon kurva där. Ska vi se här. Då tar vi den där, ja. Albuquerque, här kommer glassen. Just det, nu har jag ju också då random där på parkeringen där. Det ändrade jag ju förra gången där. Jag fick ju välja där. Ja. Ja. Så. Nu skulle jag ju kunna köra egentligen. Jag tror det. Testa. Ja, nu blir det grönt. Ja, nu blir det grönt. Det ser ut som att vi får en lätt parkering. Ja, härligt. Du får en lätt och jag en svår. Åtminstone, ja. Ja, du har en lätt och jag har en svår. Ja. Jag ska nämligen ut på baksidan. Backa in. Så. Ska vi se. Är du framme på din parkering där nu eller? Yes. Du kan koppla loss det där då, ska vi se. Där försvann din trailer. 150 km. Ja, den försvann där och kör förbi dig och så åker jag och ser om jag kan bli av med min då. Och lite lagom trångt här, tack. Där var du kvar där, ja. Inget sånt company mod. Ja, just det. Det har inte använt för länge. Det kan ju vara lite jäkligt. Men ja, men det finns inte för ATS, va? Ja, kanske du inte gör det. Nej, jag tror inte det. Jag tror bara det för ITS. Där har jag min sån nu då. Då ska vi se om vi kan få in den här då. Lite geschwint. Ja, men du kan köra runt och kolla här för att se. Ja, jag står här och tittar. Men ja. Ska du, vilken tid av den trailern? Den bortre från dig. Så, snygga till det lite. Det här med att backa in i de här fickorna, det är man inte så himla styr på kanske. Det såg bra ut, men det är väldigt så.
kommer att bli så bra till slut. Så. Ska du se. Är du godkänd? Jag är godkänd där. Nu är inte, det är inte det vackraste jag har gjort, det ska jag säga. Men... Nej, det är lite snett. Ja, men det gör inget. Det kan Nej. Vi köpa. Jag har en grön lampa i alla fall. Sådär. Och så gör vi en sån här att vi kopplar loss den. Då. Sådär. Då så, då är den borta. Är du kvar där? Ja, där står du. Härligt, Thomas. Det var en trevlig resa. Ska vi göra så nästa gång att vi startar på morgonen då, så kanske vi kan... Ja, jag glömde att ändra det faktiskt. Ja, det är sånt som händer. Så, smyger upp. Jäklar, vilket ljus du har. Ja, men du har helljuset på, eller? Ja, är det. Eller? Nej. Mitt helljus blir... Nej. Mitt ljus blir samma. Jäklar, ser du skillnaden? På ljus. Ja. Nu stänger jag av. Ja. Ja. Är det ditt halvljus? Det är mitt halvljus. Där är helljuset. Nej. Stäng av då. Helt och hållet. Ja. Jag kan inte stänga av helt. Där är mitt ljus av. Ja. Och så... Och så slår jag på det. Ja, men där har du mitt. Ja, men du ser ju vilken skillnad. Ja. För där är mitt halvljus. Nej, där är mitt helljus. Där är mitt halvljus. Mm. Ja, ja. Det funkar det med. Så, Thomas, tack för en trevlig resa. Vi har åkt från Chihuahua i Mexiko till Albuquerque i New Mexico. Två fulla trailrar med glass till hungriga amerikaner. Det var gott. Ja, gott. Det var gott att inte krocka på vägen upp i alla fall. Så mycket kan vi säga. Nästa resa, när den nu blir av, då blir det från Albuquerque och vidare norrut. Så får vi se. Mm. Eller nordost, eller nej, nordväst eller norrut eller vad det blir. Ja. Ja. Någonstans åker vi i alla fall. Så får vi se vad vi är färdigt för. Trailer och last och... Ja, precis. Vi ska nog bli bättre och bättre på det här. Det får vi hoppas. Ja. Så får vi tacka alla som har tittat. Om det är någon. Det finns någon. Ja, jo, vi har ju en som vi vet tittar just nu. Nej, han har försvunnit. Han har försvunnit? Oh. Vilken svikare. Han somnar. Det är nu vi ska prata skit om honom då. Ja, ja. Mm. Nej då, det ska vi inte göra. Ja, nej, men jättebra. Tack i alla fall för idag och på återseende då. Bra jobbat, Thomas. Tack detsamma. Tack. Ha det så bra med er. Samma. Hej då.